Jag heter Joakim Byström och är vd här i Pub Solicon Härnösand där vi tillverkar världens bästa solfångare. Under de kommande månaderna ska vi rekrytera 5 nya personer som ska hjälpa oss här på Pub Solicon att utvecklas och sälja de här solfångarna i hela världen. Pub Solicon har idag en komplett organisation med över 20 anställda för forskning, utveckling, tillverkning, inköp och försäljning. Och under 2017 så har vi sålt och levererat en komplett produktionslina av våra solfångare till ett kinesiskt företag. Vi har även installerat flera pilotinstallationer av solfångare runt om i världen. Nu måste vi rekrytera för tillväxt. För de kommande åren ska Pub Solicon växa med försäljning av produktionslinor över hela världen. Och vi söker mer fackkompetens för att bli effektivare och att frigöra alla de tekniska specialisterna vi har som nu involveras i både ekonomi och logistik och produktion till våra installationsprojekt och utvecklingsarbete. Nu söker vi 5 personer till Pub Solicon. Vi söker en inköpschef med logistikansvar som ska kunna skapa en stark kedja från upphandling, inköp, lager och produktion tillsammans med våra underleverantörer i Kina och USA. Vi söker en exportchef som tillsammans med Business Swedens kontor runt om i världen ska sälja in våra produktionslinjer till våra kunder. Och vi söker en verkstadschef och en CNC-operatör som också ska kunna svetsa lite grann. Som båda ska arbeta i vår kompletta verkstad med sammanlagt 2500 kvadratmeter. Med 2 sexaxliga robotar, CNC-maskiner, elverkstad och svets. Sen för ekonomin så söker vi en controller som ska kunna ansvara för våra kvartalsredovisningar till börsen och våra aktieägare. Men även titta på vår externa finansiering av vår forskning och kunna göra lönsamhetskalkyler för våra installationer runt om i världen. Alla de här tjänsterna, funktionerna, där har vi redan i Pub Solicon. Men nu behöver vi höja nivån och därför söker vi människor som har erfarenhet och kontakter som ska kunna lyfta oss ordentligt på de här områdena. På Pub Solicon så kommer du vara med och arbeta i omställningen från fossila bränslen till förnyelsebar energi. Och du kommer verkligen att få känna att du är med. Vi har en platt organisation och vi arbetar i ett snabbväxande företag som ställs inför nya utmaningar hela tiden. Dessutom är vi börsnoterade och därför ställs det krav på sekretess i allt vi gör. Men du kommer verkligen att känna att du gör nytta. På Pub Solicon arbetar vi med att skydda jordens klimat. Solenergi är framtidens energikälla som kan ge en säker energiförsörjning till människor över hela jorden. Arbeta tillsammans med oss för att med robotiserade produktionslinor för koncentrerande solfångare förändra världens energiförsörjning. Information om våra tjänster ligger ute på Pub Solicons hemsida. Välkommen!